Hej. Idag så sitter jag hemma hos mina föräldrar. Jag är i mitt flickrum för tillfället och tänkte att jag skulle sitta ner och filma lite grann. Jag är inte sjuk om det är någon som undrar, men min hals är lite så här krasslig. Jag har haft det väldigt stressigt sista tiden. Så det är därför jag är hemma och försöker vila upp mig lite grann. För min nästa vecka är alldeles smockad med grejer. Men jag har skrivit ner lite grann i min notebook. Typ. Man sitter länge och tänker liksom på hur man ska göra, vad man ska säga. Så kan man sitta flera dagar, flera timmar och då slut och sätter man sig ner och så bara skriver man ner allting liksom inom en kvart. Man bara, varför gjorde inte jag det här först? Så idag hade jag tänkt filma två filmer. Så det jag tänker berätta om nu är att tidigare fick jag nys om att det fanns intresse för mer om mig, kanske en biografi eller någonting. Och det är inte det jag håller på med, utan jag håller på och flyttvloggar. Och jag håller på att fixa nu så att jag har någonstans att vara, att kunna ha en ordentlig plats vid datorn liksom, så att jag inte får ont i axeln, utan jag har ett ordentligt skrivbord och ordentlig stol. Och det som kommer komma skall liksom nu framöver. Och så sen då försöka hitta ett redigeringsprogram. Och samtidigt ska jag fortsätta filma. Jag har inte filmat på över ett år. Jag har knappt rört kameran för att fotografera det jag äter. Men idag, just nu, den här videon som jag kommer att lägga upp när jag kommer hem igen för mina föräldrar, vilket är i morgon för mig. Idag är det söndag, imorgon är det måndag och då kommer jag åka buss hem. Och så sen då rullas det igång direkt att jag har saker och ting att göra. Så att i lördags, igår, så satt jag bara framför tvn och åt godis. Så det var min semester. Men i alla fall, min tanke var att jag ska ha vloggar. Och så sen senare redigera allting, lägga upp allting och så ha en liten paus. Och sen då återgå till mina vanliga videos. Jag har liksom nedskrivet saker och ting jag tänker på att jag vill filma. Så att det tar inte stopp. Alltså, nu har jag filmat och lagt upp på ASK lika på evigheter liksom. Och den senaste videon jag gjorde var om pandemin och lite om min oro över social ångest och sådana grejer. Men det jag har gjort de senaste två åren är att jag faktiskt satt mig ner och funderat liksom, finns det något nytt sätt jag kan göra liksom? Finns det något nytt sätt jag kan dokumentera om mitt liv? För tidigare tonåren så gjorde jag vloggar och hemmavideos. Och så sen då gjorde jag liksom dokumentärfilmer om andra människor och sådana grejer. Och jag redigerade både i kameran och i redigeringsprogram. Så att det kändes ungefär som att, ska jag sätta mig ner och skriva ner någonting liksom? Och jag har läs- och skrivsvårigheter. Det har blivit bättre i och med att jag har mindre ångest än mina tidigare år. Men jag tänkte liksom att det är inte min grej. Det är inte min grej. Alltså jag filmar ju och då håller jag mig till det. Och då tänkte jag liksom att ja, kan jag göra någonting på YouTube? Så det jag började med var att jag hade en trailer och en musikvideo som jag länkade samman. Och det var liksom ingen tanke på att nu ska jag göra en biografi eller någonting sånt, utan det var mer en tanke på att det här var en kul grej, det här funkar. Och så gjorde jag liksom olika som matchade ihop. Så jag gick från en till
3 till 4 liksom block. Och efter det så började jag göra en spellista. Och efter det så började jag göra en kanal. Och efter det började jag göra en blogg. Och det är nu... nu är det maj. Nej, jo maj. Mars, april. Jag tror det var i april jag blev klar. Och så sen då i förra månaden, mars. Skitsamma. Grejen är den att ena månaden... Nu måste jag tänka lite grann. Känslan av att man blir klar är riktig. Känslan av att bli nöjd är riktig. Känslan av att nu är allting bra. Det är ingenting jag kan avgöra, utan det är någonting som de som ser som kan avgöra. Så att jag har liksom bestämt mig att nu tänker jag inte göra något mer med vloggen. Nu får den få sitt eget liv. Och det blev som en nedtrappning. Att jag hade liksom ganska mycket grejer på gång. Och så sen då minimera det till den graden och tänka liksom att hur kommer andra att se det här som en helhet? Hur kommer andra se det här som delar? Så att jag har som inte bara utgått från mig utan också från liksom publiken. Så det har varit en knepig resa, och just det här att det är ett koncept som jag liksom har gjort själv och som jag har börjat och slutat, och om jag skulle göra det igen efter den här resan, då skulle jag ha gjort det på ett annat sätt och jag skulle ha gjort det snabbare. Och min tanke är att jag kommer inte att fortsätta, utan det är liksom, nu är det slut, nu har jag gjort det klart. Ska jag fortsätta att göra filmer eller någon slags dokumentation om mitt liv i framtiden, om 10-20 år eller någonting, jag bara så här, nej men nu vill jag berätta om mitt liv igen. Då tänker inte jag fortsätta på kanalen och bloggen, utan då kan jag hitta på ett annat projekt. Jag måste andas. Hänger ni med? Så här är läget. Jag har inte printat ut videos, utan jag har printat ut filer, så att jag har liksom dokumenterat. Så att då har jag liksom ett omslag och en skiva då. Så här ser det ut. Det står Annika Larsson YouTube. annikabiography.blogspot.com. Trailer, en music video, true story. Typ så här. Någonting. Och på ryggen har jag skrivit Annika Biography 2020-2022. Och då har jag en grå färg. Och på baksidan har jag jätteliten text. Men jag har fått med alla liksom videos på min main biografi. Så har jag skrivit då på baksidan. Och på insidan ser det ut så här. Då har jag en skiva, lagt alla filerna på och skrivit ner att det är det som är på skivan. Och så sen har jag ett kuvert med om. Så att då kan man hitta den här och undra liksom, vad är det här för någonting? Ja, men då kan man öppna kuvertet och läsa det. Så jag har tagit hem de här grejerna. Och så har jag skrivit ut lite dokument också. I en folder. Och det är jag som har skrivit det här. Det är ingen bild som jag har hittat på Google. Utan det är någon som jag har knoppat upp själv. Den här, vad heter det? Citatet har andra använt. Men inte nytt citat. Utan jag har tagit det citatet. Gjort en ny bild bara. Så det är det liksom.
Så jag gjorde det tack vare intresse. Och jag tyckte att det var kul. Och med tanke på att jag har hållit på i 2 år. Beror mestadels på det som inte syns. Att jag har liksom suttit och lekt och gjort spellistor och biografier och berättelser och alltså extra grejer liksom har jag gjort väldigt mycket. Och så sen då så komprimerade jag det liksom så att det blev ändå bra till slut. Att det kändes som att det inte blir för mycket. Även om det är mycket så blir det inte för mycket. Men som sagt var, det där projektet får nu få sitt eget liv liksom. Och folk får tycka och tänka och ja, vad de vill. Förhoppningsvis så tycker de inte illa om mig. Men det är liksom, det är kul med lite nytt berättande liksom. Och det var någonting jag skulle nämna. Så jag kan kolla. Att tänka på att den här det här projektet Annika Biography har jag hållit på med under pandemin och innan kriget i Ukraina liksom mellan Ryssland och Ukraina, så det som är idag liksom, det är idag och det som ja, men det funkar ändå. Så. Och som sagt, vad när det gäller liksom bloggen på blogspot.com, den gjorde jag med tanke på att skulle jag länka den, alltså länka själva kanalen, YouTube-kanalen, då blir det liksom ja, lite så här youtube.com eller .se och så fullt med massa liksom tecken, utan det var som ingen, det är som ingen adress, utan det var massa tecken och då är det svårt liksom att säga det till folk att ja, men jag har ett projekt men jag kan inte länka den till er för att jag vet inte alla tecken. Så då gjorde jag liksom den här bloggen och så sen då, i och med det så la jag in video och text liksom så att det är lättare att komma sig fram till YouTube-sidan liksom. Och så sen då få lite mer kött på benen om att vad handlar det här om. Så att det är viktigt just den här grejen att kunna sätta sig ner och läsa igenom den här about eller omsidan liksom. Så att man vet vad det är för något nytt koncept som håller på och liksom hur man ska tänka när man ska se videon. Så, och jag får ju inga pengar för att liksom, jag får inte in pengar utan det är liksom artisterna och artisterna och musik, vad heter det? De som har lagt upp sina musikvideos och sina videotrailers. Det är de som får in pengar för annonserna. Jag får ingenting. Och samma sak på bloggen. Jag har inte lagt upp några annonser. Liksom, en annonsfri. Så jag får inget utav det hela. Mer än att jag har kunnat använda YouTube till det här projektet. Och det är lättare för er att kunna se det. Så att de här grejerna. Som jag har nu gjort. De ska jag lägga i mitt arkiv som är i garderoben bredvid mig. Så. Men då vet ni vad jag håller på med, då vet ni vad jag har gjort. Och länkar kommer att finnas. Och jag har visat liksom mina YouTube-kanaler som kanaler på min ASK Lika-sida. Så den har legat där längre än den här videon. Som är någon som undrar liksom, men jag har redan sett det här. Ja, men då vet ni det. Men jag hoppas att ni har det bra. Och så.
Och jag hoppas att ni tar era vaccinationer. Jag tog 3 stycken vaccinationer i höstas förra året, 2021. Nu 2022 och jag tog fjärde dosen för någon vecka sedan. Och det är mestadels för att jag har liksom sjukdom och medicin som gör att mitt immunförsvar är väl försämrat. Så att har du det så rekommenderar jag, inklusive din läkare förhoppningsvis, att ta vaccinationen. Så. Det var allt. Ni får ha det så bra. Så syns vi.